Jag har ju spelat... jag har tillhört A-truppen i 20 år i Kalmar FF och var lagkapten i alla fall 10 år. Och sen fick jag en förfrågan om att hålla första majtal 2012. Det blev jättepositiv uppståndelse, men det blev också väldigt mycket negativt. Och man då siktade in sig på mig som fotbollsspelare. Jag fick mycket mer kritik på fotbollsplanen efter det. Och ingen hade ens någon åsikt om vad jag sa. Det var bara det att jag sa något. Och det känns också absurt. För övrigt så var det ju ett rätt bra tal, tyckte jag. Där man liksom bara pratade om rätt allmänmänskliga bitar och varför jag tycker att ett jämlikt samhälle är så viktigt. Och jag förstår inte hur det kan uppröra folk. Jag märkte ju redan där, ja, 2006-2007, alltså man tröttnade på ord som empati. Och kollektiv ingår i det ju. Det tycker jag väl ändå har kanske svängt en smula. Att det finns fler och fler som uppmärksammar det här. Och att vi faktiskt... Det funkar inte om vi inte samarbetar och tar hänsyn till varandra. Jag kan inte köra mitt race rakt av. För mig som fotbollsspelare så är den biten så viktig. För att om du bara ser till dig själv så blir ju det individuella blir ju egoistiskt till slut. Men ibland så kör vi så i samhället och tror att vi ska klara oss själva. För mig är det lite så att politik handlar framförallt om att motverka egoism, girighet. För att på något sätt så finns det i oss så tydligt. Och då måste politikerna, man måste kunna ha visioner som får oss att bortse från det kortsiktiga och det som är bäst för min egen skull hela tiden. Det saknar jag i Sverige. La, la, la.